Alltså det händer ju i skolan att man blir ledsen, man gråter, sminket rinner. Men vad gör man då är ju frågan. Att jag är en snorunge och de skrev vem sida de är på hit och dit och allt kretsade kring mig och vilken hemsk person jag är eller var. Alltså, jag känner mig vad du ska säga. Så överallt så. Okej. Överallt så. Alltså vet ni vad? När jag vaknade, jag trodde på riktigt att det var lördag. Sen, när man inser fakta att nej, det är inte lördag. Då orkar man ju inte gå upp. Men tyvärr så är jag skolpliktig, så jag måste gå upp. Liksom det enda jag typ drömmer, och det är liksom när folk vill mig illa. Jag vill verkligen inte till skolan, och det är väldigt många som känner så. Men det är så hemskt att man inte kan göra någonting åt. Och välkomna till en otroligt spontan video. Hur ska jag börja här? Det börjar liksom närma sig tiden att man börjar skolan igen. Det är en tid för många som är fruktansvärd. Man sitter liksom där helt hjälplös och inväntar att helvetet ska dra igång igen. Att man ska tillbaka till mobbningen. Man har inget val än att gå till skolan, för att i grundskolan är det liksom skolplikt. I gymnasiet får man liksom välja mer. Man kan inte göra någonting åt det. Och jag har suttit i den situationen. Igår, nu jag blir ju blöd när jag pratar om det här. För att, alltså det är inte någonting som jag riktigt går att tänka på under vardagarna på samma sätt längre. För att det har gått ett tag nu. Men sen igår så satt jag uppe väldigt sent. Jag satt liksom 2 på natten och kollade på gamla videos. Jag kollade faktiskt på den videon jag släppte i 2016. Där jag liksom berättade om mobbningen för första gången. Den heter Jag är mobboffret. Jag har inte sett den på 4 år. För att jag vet inte, jag hade svårt att kolla på det. Och jag kollade på lite andra videos från de åren. Det gjorde att jag kände att jag ville göra den här videon. För att nu, som sagt, det börjar närma sig skolstart. Jag har inte riktigt tänkt ut någonting med den här videon. Det är otroligt roligt spontant. Jag bara bestämde mig för att göra den här nu. Och jag har liksom ingenting nedskrivet eller någonting. Inga stödord. Liksom så. Utan jag bara pratar. Från mitt hjärta. Mobbning och näthat. Det är verkligen mina hjärtefrågor. Det är någonting som jag verkligen brinner för och vill jobba emot. Och det är någonting som ständigt ska pratas om på sociala medier. Man ska aldrig tysta ner någon som pratar om det. För det är liksom något av det mest ignoranta man kan göra. Och det är någonting som jag har fått mycket genom åren. Kommentarer och folk som har sagt till mig att, ja men har du inte släppt det här nu? Har du inte gått vidare? Varför fortsätter du prata om det här och älta? Men det handlar inte om älta. Jag går inte och tänker på det här under mina dagar längre. Utan jag har ju gått vidare. Jag har liksom vuxit upp och jag har skapat ett liv för mig själv och jag jobbar och mina dagar liksom lever vidare. Men bara för att jag har gått vidare och mår bra idag generellt, det ska inte göra att jag inte behöver prata om det här mer, för att jag inte skulle leva kvar i det längre och vara mobbad längre. Så betyder inte det att jag inte ska prata om det, för att det ska pratas om det. Bara för att jag inte är mobbad längre så betyder inte det att andra inte är det längre. För folk sitter där och väntar på att skolan ska börja. Och de ska gå tillbaka till den utsattheten och hjälplösheten. Så att det handlar liksom inte om mig person längre. Utan det handlar om
att hjälpa andra. Det var inte meningen att jag skulle bli så här nu. Men jag vet liksom vilka tankar jag satt med. Och hur jag kände varje morgon, varje dag i skolan. Och de tankarna som jag kom till, det mörka stadiet och den repression som det ledde mig till. Och alla psykiska problem. Det liksom önskar inte jag på någon. Och det har ju varit någonting som jag har jobbat på ända sedan jag slutade skolan. Och jag slutade skolan 2017. Jag tänkte att jag skulle prata lite så här i stora drag om vad jag var med om. Det finns videos där jag har pratat grundligt om vissa saker. Ni kan även läsa min bok som jag släppte 2018. Den heter Ni vann aldrig, så tog jag mig levande genom högstadiet. Den kan jag verkligen rekommendera, för där går jag igenom allting väldigt noga. Den finns även som ljudbok. Det är bara att gå in på en ljudboksapp och söka på min bok där. Det är jag som läser in den också, så att det ger en mer autentisk känsla, eller vad man ska säga. I min bok så berättar jag även om min ätstörning och depression och psykiska ohälsa och mobbningen helt enkelt. Jag har liksom alltid haft problem med kompisar. Jag har bara inte varit den personen som folk har velat vara med. Jag kanske ansetts annorlunda, jag vet inte. Jag tycker att jag är en annorlunda människa så att det är väl någonting som kanske inte andra barn gillade. Jag vet inte. Det är någonting som jag undrar idag också. Men vissa blir bara utvalda utan en anledning. Och det kan gå från en dag till en annan, så är man mobbad. Jag hade problem med kompisar ända sedan dagis. Det var jag som fick hinkar med vatten över mig. När jag gick 0, 1, 2, 3 och så vidare. Hade jag inte heller mycket kompisar. Från bara någon dag till en annan, så den jag var med bara kom och sa till mig att hon inte ville vara med mig längre. Att jag var tråkig. Eller var någonting sånt. Så det har liksom varit med mig väldigt länge. Att det har varit svårt för mig att få kompisar. Och det är ju på grund av det som gjorde att jag hittade YouTube. För att jag hade ju ingen kompis att ta med hem eller följa med hem efter skolan och leka med. Så jag cyklade hem själv. Och när jag fick min första dator så kollade jag på program, Filofix, ett pysselprogram exempelvis. Och jag satt och pysslade, hela mina väggar var liksom fulla med pyssel hemma. Och sen så hittade jag ju YouTube. Och jag blev ju besatt av alla de här sminkvideorna. Så jag började med det själv och kameran blev liksom min kompis. Många har liksom ifrågasatt mig så här, ja men var det väldigt smart av en 10-åring att börja med YouTube liksom. Men det är nog väldigt lätt att säga när man ser på hur klimatet har blivit på YouTube idag. Det är otroligt annorlunda. Jag började 2011. Jag var 10 år gammal. Så YouTube var ju inte stort alls då. Det hade inte slått igenom. Nu när man kollar på YouTube så ser man ju verkligen vad det är för plattform. Och det är lätt att avgöra om det är värt eller inte. Men när det inte hade slått igenom så fanns det ingenting att jämföra med liksom. Och sen så från 6-7 så bytte jag skola. Och där så blev liksom vi ihopslagna med massa olika personer. Från olika skolor. Och då blev vi ett litet tjejgäng. Jag och min närmaste vän som jag hade från min förra skola. Och några andra tjejer. Jag hade ju alltid drömt om det där tjejgänget. För jag hade aldrig fått vara en del av ett sånt gäng. Och när jag väl fick vara en del av det gänget i 7:an så kunde jag göra vad som helst för att få behålla min plats där. Och det var där på höstterminen i 7:an som min ätstörning tog start, så att säga. Det blev liksom så att när vi gick i korridorerna så slängde tjejerna ur sig olika kommentarer om andra tjejer som gick förbi och deras kroppar. Och det gjorde att jag kände att jag behövde se ut så för att kunna få stanna med dem. Och den kämpar jag med än idag. Det har gått 6 år sedan jag fick den. Det är en kamp varje dag, men tack och lov så har jag kommit till det stadiet att jag inte agerar ut ätstörningen. Det är väldigt lätt att säga. Det kan gå från en dag till en annan så faller man tillbaka. Men generellt så har jag verkligen kommit en sån lång väg. Varje gång vi kom till skolan så sa vi hej till varandra. Vi kramades och så här en hej kram, liksom god morgon kram. Och sen så var det liksom när det närmade sig jul ungefär. Så hade mina kompisar varit på en ungdomsgård. Och jag snappade lite med en person och hon verkade lite så här
det var någonting som inte stod rätt till. Och sen så när jag kom till skolan dagen efter så ville hon inte ha en kram av mig. Och det var där vändningen kom. Eller liksom så här, det var där mobbningen drog igång på allvar. Det gick verkligen från en dag till en annan, så var jag ute. Jag platsade inte i det tjejgänget längre. Och jag skulle bort. Och de tog väl liksom till de mest drastiska åtgärderna för att få bort mig helt enkelt. Jag följde liksom efter och frågade så här, vad är det? Har jag gjort någonting? Och så, men jag fick ju inte veta vad jag hade gjort. Så att hela den skoldagen så var jag själv och visste inte någonting om vad jag hade gjort för fel. Jag försökte prata med min kompis, men hon fnissade bara och ville inte säga. Och i den tiden så blev ask.fm väldigt populärt. Så man har liksom ett eget konto och andra kan skicka in frågor till en. Man kan skicka in frågor så att man ser vem det är ifrån, men man kan också skicka in frågor anonymt. Vilket är väldigt efficient och väldigt käckt, så att man kan skriva osköna kommentarer utan att någon ska veta vem man är. Jag hade inget sånt konto själv, men mina kompisar hade det. Folk i skolan hade det, kommunen och så vidare. Så att det var en väldigt populär sida. Och man kan ju gå in och kolla på folks ask om man inte har en ask själv. Så att när jag kom hem den dagen så gick jag in och kollade. Och där stod det ju att jag var hemsk. Jag inte var en bra kompis. Att, ja, men allt man kan tänka sig att jag var fel. Det var liksom väldigt populärt för den tiden att så här, skriva frågor. Så här, vem gillar du mest av Anna och Alma exempelvis? Så väljer personen som har fått frågan vem de gillar bäst. Och det var massa sådana frågor, men jag var ju den som de inte gillade bäst då, helt plötsligt. Och det var så det började, och från den dagen så eskalerade det och eskalerade och eskalerade. Det var kraftiga uthängningar på den här ask-sidan från alla tjejerna i mitt för detta tjejgäng. Det var från alla olika klasser som gick i skolan. Det var liksom en skola från 7:an till 9:an. Skolor runt omkring i kommunen. Det fanns flera olika skolor som var liksom 7:an till 9:an. Och alla personer hängde ju med varandra från skolorna liksom. Och träffades på ungdomsgårdar och sånt. Så att folk teamade liksom ihop sig. Och det blev verkligen att Lisa ska bort, Lisa ska förgöras ungefär. Jag hade liksom ingen. Jag satt och spenderade mina raster på en skoltoalett. Kollade på svenska Hollywoodfruar. Och för att folk inte skulle liksom märka att det var något skumt med att en toa var låst hela tiden, så snabbt så swishade jag över då och då till toaletten bredvid. Jag kunde liksom inte vara i korridorerna. Folk pratade inte med mig. Folk skrattade bara, pratade bakom ryggen på mig och fnissade och allt sånt här. Det var väldigt hatisk stämning. Till slut så kunde jag inte sitta på lektionerna för att folk, ja, man tittade bak på mig och skrattade och fnissade. Och under lektionerna satt folk och skrev liksom live på sina ask-konton och liksom kommenterade hela tiden mina moves, liksom vad jag gjorde i skolan och inte gjorde och allt fel jag gjorde. Så att jag ville liksom inte synas så att de ska kunna dokumentera mig. Så att det blev att jag satt i ett personalrum och gjorde mina uppgifter. Ni kanske tänker, ja, men vad gjorde lärarna då? Det var väldigt olika beroende på vilken lärare man gick till. Gick jag till en lärare som inte riktigt förstod sig på YouTube och det här, så fick jag höra att jag skulle skylla mig själv. Att det är mitt fel att jag blir mobbad för att jag syns på nätet. Men vad jag gör på nätet och vad jag gör som hobby, det har ingenting att göra med min skolgång. Utan lärarnas uppgift är att hjälpa mig i min skolgång. Att jag kan ha en trygg skolgång. Men det tyckte vissa inte. Vissa ville hjälpa mig. Det var olika helt enkelt. Så att är du i en sån situation där du undrar vem du ska fråga om hjälp, lärarna, dina föräldrar. Föräldrarna kan hjälpa dig att prata med dina lärare, rektor. Jag har haft så mycket möten genom åren med lärare och rektor och sådär. För det är deras plikt. De ska hjälpa dig. Det finns inget annat. De ska hjälpa dig. Lärarna hade liksom prat med dessa tjejer som ledde mobbningen, men det hjälpte inte. Jag tror kanske att de pratade för snällt och lugnt. Jag tycker att man ska vara mer konsekvent. Och liksom kom mina föräldrar till skolan och skulle prata med lärarna, så stod det sen på ask att mina lärare, eller att mina föräldrar försöker stoppa dem och så vidare. Och lärarna och rektorn pratade med deras föräldrar.
Men föräldrarna tyckte att nej, men de ska ju inte styra över vad deras barn gör på nätet, utan det är deras fristad. Så att föräldrarna sa ju inte åt sina barn heller. Har jag ett barn som utsätter en annan för mobbning, så är det skitsamma om det är mitt barn eller inte. Det är lika fel vilket som. Men det tyckte inte de här föräldrarna. Så att det här fortsatte ju ända in på vårterminen och så vidare. Jag blev ju så utsatt, och på nätet, folk skrev till mig privat också och så vidare, och klankade ner på mig och så vidare. Det var lite lustigt, för att till och från så fick jag ibland ett meddelande av de som ledde mobbningen och bad om ursäkt och erkände allt de hade gjort och hur hemskt de kände för det, hur de saknade mig, och då började vi umgås. Men sen så typ några dagar efter det så började de igen. Det pågick flera gånger, och jag har ju sparat de här meddelandena. Jag har prints på dessa meddelanden, dessa erkännanden. Jag har prints på allt de har skrivit till mig på Ask. Så att de fortfarande, och även då, förnekar allting, är nog det mest komiska av allt. För att jag sitter på alla de här bevisen. Försöker de få historien att vara på ett annat sätt, så vet ju jag sanningen, med tanke på att jag har de här erkännandena. Så jag tror ändå att de verkligen vet vad de har gjort, men att de nog inte vill erkänna det för sig själva. Under hela den här tiden, jag sa aldrig någonting. Jag gick aldrig ut på mina sociala medier. Och det var ju dumt för att många av mina följare trodde ju då såklart på vad de skrev om mig. För att det var den enda historien av det som fanns ute. För jag ville inte sjunka till deras nivå. Och skriva om dem. Tills att jag gjorde då den videon när jag var mobboffret, som jag gjorde 2016 i april. I åttan, jag var på väg mot sommarlovet till nian. Och det liksom blev ju att jag kunde inte vara i skolan. Så att mycket att jag åkte hem i mitten av dagarna. Jag hade planerat en flyktväg till min mammas jobb. Hon jobbade i närheten. Hon fick liksom inte ha mobilen på när hon jobbade, men hon hade det ändå utifall att det skulle hända någonting. Det var en ständig oro varje gång man skulle gå till bussen, och det var ett gäng från en skola som låg väldigt nära som hade pratat om att om de gick förbi mig när jag passerade tågövergången som jag gjorde varje dag, så ville de putta ner mig på spåret framför ett tåg. Äldre personer från andra skolor liksom stod också utanför skolan och väntade på mig. Så att jag snabbt sprang ut på baksidan och sprang till bussen. Det var vardag för mig. Sen till slut så kom sommaren och jag slutade där helt enkelt. Och jag gick inte ens på skolaslutningen, utan jag åkte faktiskt och filmade Fångarna på fortet. Och den sommaren bestämde vi oss att nej, men jag kan inte gå kvar på den här skolan. Det kommer inte förändras. Lärarna är inte konsekventa nog med de här ungdomarna. Vi fick inte stå på det. Vid ett tillfälle så kontaktade jag också Ask själv. Och bad dem att kolla på det här. Så att ett av de mest stora kontorna blev borttaget. Men då startade det snabbt ett nytt och folk var väldigt arga. Och jag fick sms om att hur kan du våga försöka stoppa mig? Jag vet att det är du som har gjort så att mitt konto försvunnit och så vidare. Det var hot. Jag bytte skola då den sommaren. Det som var dumt också var ju liksom att det fanns ingen skola i min kommun som jag kunde byta till, för att alla var med på mobbningen. Så att jag bytte ju till en kommun i närheten, och jag hoppades att det skulle bli så mycket bättre. Det var en kristen skola, jag är kristen. Kommer från en kristen familj, vuxit upp i en kristen familj. Ja, så att jag tänkte att det här kommer bli så bra. Jag börjar där och känner mig så hoppfull. Jag kommer in i klassen. Men sen liksom när allvaret drog igång liksom, och allt arbete drog igång, så blev det att jag drogs till två personer i klassen. Jag kände väl att jag kanske inte riktigt klarade av att umgås med så många på grund av det som hände med mitt för detta tjejgäng. Sen så blev det liksom att klassen inte pratade med mig längre. Det blev lite problematiskt med de två personerna, så att vi slutade umgås. Till slut så var jag där själv. Jag hade ingen där, och det blev liksom en grov utfrysning på den skolan. Jag har liksom erfarit två olika typer av mobbning, det är det vi har kommit fram till. I sjuan så var det så otroligt hatiskt, och det var näthat och sånt här. Och det som var dumt också var att då så fanns det liksom ingen lag för näthat som det gör nu, att man kan anmäla näthat. Sen så på den nya skolan så var det liksom utfrysning. Jag fanns inte. Det var som att det var en vägg mellan mig och resten av klassen. Och det här pågick i två år, åttan och hela nian.
Jag kanske hade någon kompis här och där, men det var liksom några veckors grej och sen så kunde de inte vara med mig längre. Kom jag i korridoren, ingen sa hej, de kunde inte titta på mig. Det var som att de bara såg rakt igenom mig. Det var liksom så på lektionen att när man startar lektionen så sitter alla på sina bestämda platser. Men sen när man får börja jobba fritt så får man sätta sig lite här och var, vart man vill, med vem man vill. När våra genomgångar var klara, då flyttade sig folk snabbt från mitt bord. För mig ville man ju inte sitta bredvid. I matsalen så tog man stolar från mitt bord där jag satt och satte dem på ett annat bord så att alla liksom skulle få plats på det andra bordet. För mig ville man ju inte sitta bredvid, så behövde man liksom rädda sin kompis bort ifrån mitt bord. Jag åkte moppe de första åren där, men sen så körde mamma mig varje dag till skolan för att det gick liksom inte. Så varje gång jag satte mig i bilen så bara brast jag ut. Och ni kanske undrar så här med ätstörningen, vad hände med den? Den var liksom kontinuerlig under hela den här tiden. Jag har haft lite problem med alltså båda sidorna, liksom att jag har hetsätit för att jag har varit så deprimerad och att jag har svältit mig. Svält. Så det har gått lite i omgångar typ. Och det fortsatte ju liksom på den andra skolan givetvis då. För att jag var så nedbruten och det var liksom typ den enda saken jag kunde ha kontroll över. För att hade jag inte kontroll på min skolgång så hade jag åtminstone kontroll på vad jag åt och inte åt. Ja, det slutade med att jag kunde inte gå till matsalen utan jag satt och läste i klassrummet medan alla andra satt och åt. Att vara kristen, det är verkligen så här att man vill hjälpa sin medmänniska, man älskar sin medmänniska. Det blev så lustigt hur under skoldagarna så frös alla ut mig. Sen på söndagen så gick folk till kyrkan och tillbad Gud och var så kristliga. Sen så kom de tillbaka igen efter helgen och fortsatte mobba mig. Och det var liksom det som var väldigt jobbigt efterhand, att folk är så tvåansiktiga, eller man ska säga, att ena stunden så är man så kristlig och kristendomen har ju att göra med att man älskar sina medmänniskor och sånt, men sen så går man sen till skolan och behandlar dem på det sättet. Det liksom rimmar inte med Bibeln helt enkelt och hur en kristen ska uppföra sig. Jag kunde till slut inte vara där, jag var så grovt deprimerad och hade de mörkaste tankarna. Jag hade ju jättemycket möten och prat med lärare och rektorn. Jag fick mycket mer hjälp där av lärarna. De verkligen hjälpte mig så att jag fick specialscheman, så att jag slapp idrott och slapp vissa olika moment och för att få min skolgång så bra som möjligt trots omständigheterna. Men tyvärr så kan jag liksom inte lärare tvinga någon att umgås med mig. Men de gav mig ändå det stödet. Men till slut så var jag ändå så slut. Det var en kväll när jag hade varit i skolan. Jag satt hemma i köket och ja, då bara brast det helt enkelt. Jag orkade inte mer. Jag förklarar alltid som ett glas som ständigt liksom fylls upp med vatten men sen bara rinner över. Och den kvällen rann det över. Min kropp var helt slutkörd. Helt slutkörd. Då så tog min mamma kontakt med skolan igen på nytt, så som vi alltid hade kontakt med dem. Till slut då så bestämde de sig för att jag fick sluta skolan. Jag gick då som sagt i nian och jag fick sluta 2 månader tidigare än de andra. För att jag kunde liksom inte vara mer. Det var liksom enough is enough. Och det är så att har man mer än godkänt i alla ämnen så får man sluta tidigare. Så att det var verkligen räddningen för mig. Ja, jag trodde väl att nej men nu är det väl över. Nu kommer jag väl slippa det här. Men nej. Man får så mycket men. Och det är det inte folk förstår hur. Även om man liksom inte är kvar i den mobbningssituationen. Så är det liksom där resan börjar att bli bra igen. Eller man ska säga. Att må bra igen helt. Och det är en kamp som jag fortfarande fortsätter med. Nu 6 år sedan allting började. Och det är någonting jag tror jag kommer fortsätta med för resten av mitt liv. Det kommer alltid finnas någonting som är lite svårare för mig. Och det är någonting jag har accepterat. Under den här tiden så hade jag som sagt ätstörningen. Jag fick en depression. En grov social fobi och ångest. Som nu på senare tid lett till panikångest. Jag skäms inte över det och jag pratar gärna om det. Men eftersom att det är någonting som fortfarande sker för mig så blir det mer känsligt än att prata om
det som hände för många år sedan liksom. För det som hände för länge sedan har man ändå kunnat bearbeta. Så jag slutade i alla fall skolan och hela det första året så drömde jag mardrömmar varje natt. Jag vaknade i skräck, i helt kallsvettig. Det var drömmar om att jag var tillbaka i skolan, att jag blev jagad. Jag blev jagad av monster och jag förlorade varje gång. Jag bestämde mig liksom att jag inte klarade av att börja på gymnasiet sen. För att jag behövde vila, jag behövde återhämta mig. Och det är nog verkligen det bästa beslutet jag har gjort. För att det som var så dumt med detta var att eftersom att vi inte har möjligheten att få studera hemma i Sverige så tröttnade jag ju helt på skolan och hade ingen inspiration av att plugga. Det var väldigt tråkigt för att när jag var yngre så älskade jag skolan. Jag älskade matte och allt sånt här, historia. Jag tyckte det var så kul. Men det är så tråkigt att bara för att jag inte fick möjligheten att studera vidare hemma liksom under mobbningen så har jag helt tappat detta. Och jag hade liksom tagit studenter nu om jag gick gymnasiet. Men jag började aldrig på gymnasiet helt enkelt. Jag tycker att lärare ska vara mer konsekventa. För att prata med någon snällt, det kommer inte lösa någonting. Hate to say it to you, men det är fakta. Att prata lite snällt med en mobbare, it's not gonna change anything. Jag vet inte hur man ska lösa det för att jag är bara en 19-årig tjej. Det är det vuxnas uppgift att lösa. Och jag hoppas att det tas på allvar. Och att folk sätter igång och blir mer konsekventa i hur de hanterar mobbningssituationer. Och inte viftar iväg det. Utan att man tar eleverna på allvar som blir utsatta för det här. För att det värsta som finns, det är att när man går upp till en lärare, vilket är ett sånt stort steg, vilket jag inte tror att de anar och förstår, och sen blir nekad och säger att det inte är så farligt kanske, och så vidare, att de bara skojar med dig. Det är hjärtskärande, och det förstör en ung person. Typ åren som har gått har jag ändå typ trott att kanske någon gång ska jag få ett förlåt, en ursäkt. Men tror ni att det har hänt? Nej. Ingen av dem som har lett mobbningen har skrivit till mig. Det har varit typ, ja, men jag kan säga 2 personer har skrivit till mig. Men det är liksom 2 av 100. Det har liksom inte varit de som har styrt mobbningen som har hört av sig till mig och bett om ursäkt, utan de fortsätter med sina fasader om att de inte har gjort någonting. Men det kommer straffa dem i slutändan och inte mig. Jag har ju liksom accepterat att jag kommer antagligen aldrig få någon ursäkt. Jag har skapat ett bra liv för mig själv och jag har ett jobb som jag älskar. Och jag blir bladig. Och jag har en familj, jag har en ny familj med min pojkvän och min katt. Jag får så mycket stöd. Det är liksom Karl som är min närmaste nu med tanke på att min familj bor så långt bort. Så att han har ju lite, inte tagit över, men ni fattar. Alltså han är ju min närmaste livskamrat liksom. Så att han hjälper mig så mycket. Varje gång jag liksom får typ panikattacker mitt i natten så ligger han där och hjälper mig och försöka att jag ska komma i rätt andning. Pussa på mig och sådana här saker. Och vi kan prata om allting och sådär. För det är ju så att vissa dagar är sämre och bättre än andra. Ibland så kommer man tillbaka och får lite flashbacks. Och det är helt naturligt. Till dig som blir mobbad. Tro aldrig. Att det är ditt fel att du blir utsatt. För det är inte ditt fel. Det kan hända vem som helst. Och det kan gå från en dag till en annan. Att man blir utsatt. Känner du att du är i en sån situation och inte vet hur du ska göra. Att du inte har pratat med någon. Prata med dina föräldrar. Eller känner du inte bekväm att prata med dina föräldrar. Prata med en annan nära till dig. Våga. Det är det man måste göra. Och våga försöka sätta stopp för det. Våga. Gå till din rektor. Våga gå till din mentor. Jag vet verkligen hur fruktansvärt läskigt det är. Jag har gått till så många
lärare själv och pratat med dem. Jag har pratat med liksom kurator och vad heter de? Sjuksköterskorna, vad heter det på skolan? Ja, jag har pratat med rektor och så vidare. Och det har faktiskt verkligen hjälpt mig att prata och våga prata, för att det har gjort att jag vågar säga vad jag känner nu. Och jag har lärt mig att förklara hur jag känner. Den lättnaden när man till slut vågar säga till någon, den är sjuk faktiskt. Och efter det så blir det verkligen bara lättare att prata. Och är du nu en person som vet med dig om att du kanske inte är så snäll mot någon, att du mobbar någon, retar någon, det är dags att sluta. Det är det töntigaste du kan göra. Det är inte att få makt över någon. Bara för att du själv har problem med hur du mår, så är det aldrig rätt att utsätta någon annan för det. Utan du ska be om hjälp om du mår dåligt. Det är verkligen att ge någon men för livet. Vill du ha det på ditt samvete? Och är det så att du ser någonting som sker i skolan, prata med en lärare, prata med din mentor, prata med dina föräldrar. Och ifall du ser någon utsatt, hjälp den människan. Känner att du inte vågar gå emot själv, gå emot med dina kompisar och ställ emellan det som sker. Jag önskar att det fanns någon som stod emellan mig och mobbarna. När jag stod där själv i en korridor och mobbarna kom emot mig med en stor grupp och jag stod där själv mot dem och de ville mycket gräla med mig. Jag hade ingen som stod upp för mig. Och du kan bli den som står upp för någon annan. Och det är inte töntigt att stå upp för någon som är mobbad eller utsatt, utan det kan nog vara något av det bästa du kommer ha gjort i ditt liv. Tusen, tusen tack för att ni lyssnade. Vill ni läsa mer eller höra mer om det här, min bok finns. Som sagt, ni vann aldrig, så jag tog mig levande genom högstadiet. Tusen, tusen tack för att ni lyssnade. Och kämpa verkligen på. Ni är så grymma. Och all cred till dig som blir utsatt. Jag vet att du är en jättebra människa. Så tro aldrig något annat. Tro aldrig sämre om dig själv.